known love like this before. You took all the worries from my mind. Darling, please forgive me if I stay a little more. Hej! Välkomna ut igen till den sörmländska idyllen ännu en gång. Jag är ute på ett litet 2 dagars äventyr. Jag går en lite hemsnickrad vända på runt 50 kilometer i planen och ska övernatta någonstans på mitten. Jag har några alternativ, ska vi se när vi kommer fram dit. Jag inledde utkanten av Tyres nationalpark några kilometer på Sörmlandsleden. Äventyret är i spåren av stormen Dave. Ja, det var storm i natt. Ska se hur mycket stockar det är på stigen. Ja. Ja, det är rätt tydliga stormspår idag. Sen har det regnat lite lerigt. Ja, jag har ett ganska ambitiöst dagsmål här. Försöka stå på ändå. Men jag inte i alla fall är inne i här typen av skog. Sista biten på Sörmlandsleden här upp mot Tyresta by. Sen har jag gått lite transportsträcka, men nu närmar jag mig det som är väl lite grann huvudattraktionen på den här vändan som jag har snickat ihop, och det är Kustleden. Kustleden är en led på ungefär 25 kilometer som går längs Södertörns kust då, mellan Tyresö och Dalarö. Eller tvärtom. På ungefär 25 kilometer. Omväxlande odlingslandskap, lite skogar och en hel del kust också då. Egentligen då så skulle jag ha börjat den i Dalarö, men för mig så blev det lite smidigare att ta en buss en halvtimme, hoppa på än att kaska till kollektivt i Dalarö. Så att jag hoppar på den nu snart här. Jag kanske redan har gjort det faktiskt. 4 kilometer ungefär norr om Dalarö. Jag har sprungit och bitar av den förut, men jag har aldrig gått hela, så att det ska bli spännande att se lite mer av dem. Vandrar ner här längs en vacker hage på jättefin liten överväxt skogsväg, och då ser jag havet för första gången under dagens vandring. Fint. Och då ska jag försöka lokalisera den här platsen, Styvnäset. Ja, Styvnäset var lite mer än vad jag trodde. Det var byggnader också. Väldigt fint beläget här vid vattnet i viken. Sjöfåglarna ligger och ropar. Jag har en ejder. Det är några av mina favoriter, ejderhanarna, som ligger och ropar på fjärden. Ja, fin plats. Och jag har på lite kläder nu. Ja, kulen grår än våren då. Ja. Så jag kan laga lite käk då. Alltså nu var det skönt. Den här var min nya Montbell
dunjacka. Otroligt värmande. Fin. Faktiskt. Nu ska vi se. Ska vi försöka laga mat på spritkök idag då? Jag har tänkt omväxlingsskull. Det var också ett tag sedan jag hade det. Och luftade spritkök. Om ni inte har sett det så här superlätta som man bara... Ja, ett litet vindskydd. Så. Och så sätter man små piggar på det. Som man ställer kärlet på. Och så eldar man i det här lilla kärlet, burken. Jag ska se. Så där är en sån fjärde. Primus Powerlighter. Tänt på det här. Börjar preppa kaffe. Det ryker här men 6 deciliter. Ja, det är klart. Nu har jag gått med lite kaffe. Kaffe och titta ut över havet. Fint. Den är kul den grå. Det är våren då. Ja, det tog lite längre tid än tänkt. Det blåste omkull lite saker. Det regnade lite. Sådär, men 20:03 på väg igen till slut. Det var, man bortser från att vildsvinen har gjort kaos med gården, så fin plats nu i vattnet. Ja, nu får jag stötta ena benet framför det andra för att jag har ungefär i alla fall kilometer kvar, tror jag. Lite drygt. Ja, någon mil är tanken att jag ska gå här, så att solen går upp ner 7:30, så att ja, jag har ett gäng timmar. Nu tror jag att början här ska kanske inte vara jättesnabb, så att vi får se hur fort det går. Det är lite blandat. Kompott vädermässigt. Det kommer lite tunga regn och sen så skiner solen. Ja, lite fin vandring. Oj, kom upp en liten bit här. Vattnet nedanför bakom. In bland stenarna. Ska vi väl korsa den här lilla halvön i näset. Ja, det härliga hagar så här. Lite klättring också in i granskogar framförallt. Blandskog kanske, men inte att inte all granskog har gått åt granbarkborrar så här nere. Ja, vi kommer fram till den blåsiga sidan av näset, helt klart. Men samtidigt fått lite härlig havskänning här. Så att superfin vandring. Och så tror jag vi ser Spirudden på andra sidan. Fint ställe för
vårblommor och orkidéer och sådär lite senare på säsongen. Fortfarande tidigt i april så att det inte kommit så mycket. Men inget där som väntanstider, vårflodsveckor, knoppningstider. Ingen dagen maj någonting som den april någonting. Som Karlfeldt säger. Ja, riktigt fin passage där. Man klättrar ganska högt ovanför vattnet. Krusar fram på klipporna. Några kilometer kvar in till Åvaviken. Där finns det en av nationalparkens entréer, så att den här kan man ju komma åt den här sträckan gissar jag, utan att gå den lilla omväg som jag gick. Och nu går vi ner här. Då så, härligt knixig stig. Slut efter lite klättrande upp och ner och sådär, så här lär vi komma in till Åviken. Här finns det en lätt spartansk grillplats. Här markerat som bad också, om det är något man är inne på. Men ska knata vidare, följa kusten. Det hör man liksom på kustleden att man ska göra. Så att det verkar inte. Jag trodde att kustleden var markerad som kustleden. Fan att jag har sett sådana markeringar, men jag har inte stött på några än så länge. Utan här får man följa en av nationalparkens markerade stigar. 2 prickar på gul bakgrund. Det är aktiva vildsvin i landskapet. Kommer vi ner till Åvaån. Här leker det väl havsörning om jag inte har helt fel. Fin liten å. Här är entré Åviken, ja såklart. Här ser jag att kustleden har visst sin egna färg. Där var det skyltat faktiskt kustleden. Det är orange markering med 3 prickar. Så ska vi se om vi kan följa. Ja, jag kom fram till Vissvass. Tydligen den största byn i Tyresö socken på 1700-1800-talet. Självägande bönder. Det var lite mindre väg än jag trodde faktiskt. Har kryssat mellan båtklubbar och några små campingar. Och det var en jättefin stig här på väg ner till Vissvass. Och då verkar vi komma ut på grusvägen igen. Men det är kul med lite omväxling. Vädret har också varit omväxlande. Det har varit strålande sol och det har regnat. Så att inte en tråkig stund här på kustleden. En och en halv kilometer till Lillströms träsk. Där är mitt förstahandsalternativ att övernatta faktiskt. Så att hoppas att det är ledigt där. Dagens slutar lite som den börjar i skog där det märks väldigt tydligt att det var storm i natt. Det är väldigt påtagliga spår efter Dave här. Så att det går inte så långsamt. Här var det dessutom väldigt blött. Får tänka ut en plan här.
Nu kommer ju Lillströmsträsk fram här. Mellan träden plötsligt. Lite tidigare jag trodde. Ja, det är superfin alltså, som en liten norrländsk kärn. Jag har sprungit förbi den förut men aldrig stannat så att här ligger den. Och vid den finns då finnas en grillplats där man får tälta i reservatet får man göra vad man vill, men där man får elda också. Nu ska vi se om det är realistiskt att elda givet att det regnar. Jag tror det skulle vara uppehåll på kvällen. Ska jag bara hitta den här grillplatsen. Klockan säger 25,6 kilometer. Så det var väl bra gissat. Det tar lite tältplats. Och städa upp sig åt att jag behöver göra. De människor som inte har förstått det här med att man inte ska kasta burkar och plats till naturen. Det finns ett antal ganska platta, ser ut som ytor. Enkla platser. Jag gillar egentligen inte enkla platser. Jag skulle till exempel kunna bo här nere. Och jättefint. Men måste jag pitcha det precis rätt. Jag vet ändå inte om det går. Jag måste få till diagonalen. Jag kommer slutta lite. Resten. Ingen minns en fegis. Jag testar. Här borde väl egentligen inte gå, men jag behöver nog ändå öva någon gång på att se hur man gör. Påminna mig. Jag bara börja testa. Chansen att det här skulle funka är att jag skulle vara nöjd med takets lutning. Begränsat kanske. Det vore ju häftigt om det funkar. Jag tänkte man fick till det på första försök. Och bara wow. So you got it. Still got it. Ja, det är riktigt nice, va? Jag bara satt lite stenar så att det inte rasar också. Men jag fick diagonalen rätt. Så att jag har den här med högst för huvudet. Jag vill ha den så att jag har så mycket luft uppåt. Och
Ja, skål och välkomna till Tjärnen då. Fin dag. Inte de enklaste förhållandena hela tiden, men det vill man inte ha eller. Fått igång en hejdundrande eld. Jättefint här på kvällen. Fåglarna som simmade på Tjärnen och nu regnar det lite. Ja, regnet dunstar när det närmar sig eld. Jag kom på det att jag har inte kanske förklarat. Jag har anmält mig för att gå Gröna bandet i sommar. Och många vet säkert vad det är. Men för de som inte vet det så är det alltså, det är en vandring genom hela den svenska fjällkedjan. Från Treriksröset ner till Grövelsjön eller åt andra hållet. Southward bound och northward bound. Det här är en vandring på, beroende på lite vilka val man gör, men runt 130 mil. Det tar i snitt 60 dagar. Varierar jättemycket. Och det är bra. Man kan välja och anpassa beroende på vilken tid man har. Jag för min del har en hel del, för att vara en kille i min ålder, sparad semester. Jag har en väldigt förstående familj. Men jag vill inte stretcha det alldeles för mycket. Så att mitt mål är att gå ganska snabbt. Jag har någon form av målbild 45 dagar. Men hoppas ha lite marginaler ändå, några dagar. Men det här innebär att jag kommer att behöva gå i snitt över 3 mil om dagen. För att göra det behöver jag ta den här typen av pass. Även lite längre pass ändå. Dagsetapper på 2-3 mil. Utöver då att ställa om träningen mot mer uthållighetsträning. Mer kanske styrka, rygg, ben, backträning. Så det gör jag. Ett andra knep är ju då att hålla vikten så låg som möjligt. Utan att för den saken skulle tumma på funktionaliteten. Så därför jag håller på jag testar lite ny utrustning. Jag har gjort flera listor. Jag utmanar varje pryl på listan. Jag funderar, kan jag ha något lättare? Kan jag ha något mer ändamålsenligt? Och försöker liksom motivera. Allt ifrån rätt klädesplagg till det som kanske kommer dra upp min lite grann mot många andra kamerautrustning. En av grejerna jag gör på den här turen till exempel är att filma med ett ganska lätt och förhållandevis lågt jämfört med vad jag är van med stativ. Jag får kompromissa lite. Jag funderade på om jag skulle låta bli att ha drönare. Det kändes tråkigt. Nu håller jag på att testa en jättelätt drönare. Jag funderade lite grann på hur många batterier jag ska med mig. Vilken typ av sladdar. Allt egentligen prövar jag. En annan sån här sak är vägvalet. Betydande delar i norr och i söder har jag redan gått. Så att det känns ju bra. Och där kommer jag troligen att välja de snabbare vägvalen. Man kan ju avstäcka in i Sarek eller i Skäckenfjällen och göra massa fina turer. Det skulle jag jättegärna göra om jag hade obegränsat med tid. Men det har jag inte. Så att, det jag vet är att jag kommer troligen gå Nordkalottenleden. Där har jag inte gått. Från Treriksröset ner till Abisko. Sen kommer jag nog följa Kungsleden ner till Hemavan. Från Abisko till Hemavan, det är hela Kungsleden. Där finns det valda delar som jag inte har gått. Det ska bli spännande. Med Traboström och annat. Sen tänkte jag nog fortsätta Lapplandsleden och har jag inte gått heller. Det ska bli superkul. Det ska bli jättekul att gå de andra bitarna också. Inte så, men... Och sen ska jag ta mig igenom Jämtland. Här sitter jag med kartor på kvällarna och försöker lägga pussel. Det ska bli spännande att se hur jag får ihop det. I södra Jämtland i alla fall, så där har jag varit. Så att vid Vålådalen hoppar jag väl på ledsystemet. Jag har inte gått hela biten ner till Grövelsjön, men jag ska nog kunna orientera mig ner dit, tänker jag. Så att, får jag vara frisk och hel så kommer det här bli ett fantastiskt fint äventyr. Och sen en annan sak som jag funderar över är hur jag ska dokumentera Gröna bandet. 130 mil och 45 dagar, det finns lite olika koncept och upplägg.
Jag bland annat har tittat på Darwin on the Trail när han gjorde för några år sedan. Sådär. Så nu är folk kanske lite annorlunda, men jag tjusade så mycket av hur han jobbade lite grann med dagboksformatet och sen släppte det i episoder. Jag vet, det kanske blir någon lång film av det också. Jag vet inte. Det verkar jättetufft då att skära ner något sånt där till säg 1 timme, 1,5. Men folk gör sånt av betydligt längre vandringar. Gröna bandet är ju, kan jag nämna också, om man jämför med långlederna i USA som Pacific Crest Trail och Appalachian Trail, de är ju leder som jag har förstått det. Man följer en viss markering. Gröna bandet är med ett koncept att man ska passera genom eller väster om ett antal platser, orter, för att då säkerställa att man är i fjällen. Annars, det är ju lite det som är poängen. Men spännande. Sitter jag och filosoferar och drömmer mig bort. Jättefin plats det här för övrigt. Det påminner lite om en norrländsk tjärn. Härligt att få hänga vid en eld lite här. Och sträcka på igen. Ja. Fin utsikt, fin liten sjö. Norrland away från Norrland. Det blir fint att äta lite frukost. Sådär då. Kaffet klart. Underbart. Ja. Det blir lite några ölkorvar. Bra energi. Så blir det några så här inplastade smörgåsar. Sen ut på stigen igen. 5-6 kilometer in till Tyresö slott då. Och sen ungefär 20 kilometer. Inte mer. Så det blir ett bra dagspass. Nu var varm i alla fall. Packa ihop. Jag vandrar vidare. Jättefin kväll och morgon. Lillströmsträsk. Till och med namnet låter ju norrländskt. Härligt att ha det så.
så fin plats och lättillgänglig. Det finns många fina platser i Tyresö. Men nej, riktigt fint. Nu börjar jag närma mig min backup-lägerplats. Luraström. Krispig morgon. Jag fick sätta på mig vantar nu. Men man får upp värmen när man börjar knata, så att inga problem så. Krispig men fin. Fåglarna är igång. Med sällskap. Det susar från träden. Det känns som att det blåser lite mindre idag, men det är fortfarande efterdyningen efter Dave, gissar jag. Jag håller hålls konsert inne bland träden. Det är härligt. Våren är på gång. Våren närmar sig city, som heter det visan. Här viker stigen av, så står det Luraström 150 meter. Jag går ner och kollar in. Det har aldrig varit där, så att kan bra veta för framtida bruk också där. Man behöver någonstans att slagga när man är ute och knatar. Där är det halt. Se om det är något att hänga. Lite spår. Så att, 150 meter stod det, så att. Ja, superfint. Nere vid havet. Kan man komma med kanot också. Men jag tror jag valde rätt i natt att bo i skogen. Här friskar i. Men på sommaren superfint. Och, eller ja, året runt. Men det är lite lugnare, lite varmare kanske. Kan man bada nere på stranden här också. Fanns ved att köpa här också. Ja, perfekt. Bra att känna till. Men idag går jag vidare. Det är lite promenad längs vägen som går här i östra delen av Tyresö nationalpark. Passerar precis entré. Heter den Brakmaren? Man kan ta sig in mot Långsjön, är det, va? Så att det ska gå en bit på den här vägen här. Ja, annars rullar det på. Det är ett präglat sörmländskt odlingslandskap. Fält, små gårdar, lite boskap, några jakttorn. Jag vandrade lite väg. Kanten av nationalparken, och sen tog jag ut på en halvö. Bergholm tror jag heter. Sen gick jag igenom villaområdet där. Härliga villor som hängde ut mot vattnet. Och sen kanten på toppen, om man säger, av den här, så vek jag av in mot Tyresö. Så nu går jag längs Kallfjärden. Så ligger Tyresö slott här vid inne i viken ligger slottet. Jag har paddlat in faktiskt med kajak. Jag ska säga det, jag följer det som i boken Vandra i Tyresta heter kustleden, men jag har inte sett markeringar efter kustleden på ett ganska bra tag, så att det är inte helt säkert att kustleden, om man tittar på Tyresta nationalparks hemsida eller var det finns ledbeskrivningar någonstans, att det helt motsvarar det. Utan det här kan mycket väl vara en utbyggd variant. Men en väldigt fin liten vandring. Kommer vi genom granskogen här på baksidan av Prinsvillan som hör till Tyresö slott. Här sägs det faktiskt att John Bauer spenderade mycket tid och fick inspiration till sina målningar av tomtar och troll. Kanske inte så mycket tomtar, men troll i alla fall. I början av 1900-talet. Nu ser det
nästan lite slitet ut om det är granbarkborrar och eller stormar och sådär. Men ja, vilt i alla fall. Så att några tråd skulle man kunna tänka sig här uppe. Och då tornar Tyresö slott upp sig här. Det ligger nere fint vid vattnet. Och slottet, ja det har väl medeltida anor, men så som det ser ut idag i alla fall byggts betydande del under stormaktstiden av Gabriel Oxenstierna, om jag minns rätt, som riksdrotten. Och här slutar väl kustleden så som den är beskriven i guideboken. I slottet på kullen. Så att om man går den så som den är beskriven i Vandra i Tyresö, då har man gjort sina 25 kilometer från Dalarö här. Och jag ska då fortsätta först leta mig bort mot Alby och sen försöka hitta Kungsleden. Sörmlandsleden. Ta mig hemåt via den. Ja, jag har tagit mig in i Alby naturreservat. Jag gick lite på autopilot här, så tänkte jag vet inte riktigt var jag är någonstans här. Så jag tror att jag har gått in på någon häststig. Ja, eller det är en liten väg, ridstig, jag vet inte vad det kallas, men anlagd. Men så att den fanns inte på min karta. Ganska fin väg, men jodå. Viljan finns en väg. Nu kommer jag fram här till välbekant mark. Så har jag tagit mig igenom från Alby via Tyresö längs Öringesjön då. Jättefin när leden går längs åkern här. Delat. Här är gammalt stod det 1600-1700-tals torp som tillhörde en skomakare. Det står det från kanten av ängen. Ja, här har Dave varit framme. Jag var ute här och knata förra helgen, så att det har hänt i närtid. Det är mäktiga krafter. Det kom ett oproducerat och annonserat regn, så att testa att ta skydd där under en jättestor ek. Inga löv på träden ännu, men eken är så kraftfull så att jag tror att det skyddar en del. Åka lite vatten. Hämta lite lax, tror jag det blir. Dryg mil hem sen. Just det, jag brukar pausa klockan. Det är lång rast. Kaffe. Ja.
gott med lite lunch. Kommer vi fram här till Skogshyddan. Här börjar, eller slutar om man så vill, Sörmlandsledens första etapp. Som går bort till också ett gammalt båtmanstorp om jag inte har fel. Så att nu är det en klubbstuga från det Enskede fiskeklubben. Där. Jättefin gammal torp. Jag rullar på genom längs Sörmlandsleden genom Backareservatet. Här är det lite en bakgård här. Jag har nött på stigarna genom åren. En hel del. Vi är snart ner till Sandasjön som är jättefin källsjö som ligger här. Finns implanterad framförallt regnbåge men också röding som man fiskar med fluga och spinnfiskar också kan pimpla på vintern. Så. Ja, väldigt fint att ha det. Också lite norrländsk känsla bitvis. Och sen finns Sandakällan på andra sidan berget här. Kan man fylla på vattenflaskor med jättegott fint vatten. Ett favoritstopp. Man är ute och joggar i den här delen av skogen. Kommer vi ner till källan här. Gott. Riktigt gott vatten faktiskt. Det ska bli trevligt med några klunkar. Väldigt gott. Ja, det märks att vi närmar oss stora människobyn. Populära stråk det här. Även Sörmlandsleden som är en stig blir ganska bred stig. Det är förståeligt för det. Väldigt fina kvaliteter så här nära stan. Kommer bort till Ulvsjön snart. Ulvsjön. Utsikten när man springer eller går förbi där. Väldigt fin. Så. Nu har jag Ulvsjön som det heter nedanför mig. Riktigt fin plats. Och leden förbi så man får gå på berget och titta ner över sjön. Ja, en favoritplats på Sörmlandsledens etapp 1. Helt klart. Ja, 49,6 kilometer står det på klockan när jag går de sista stegen på den bit av Sörmlandsleden som är stig som jag ska gå på den här turen. Så att, och hoppar ut på en fin liten motionsslinga här. Utifrån. Man kan springa från Hällaskåden. Då har jag drygt 6 kilometer hem på mestadels motionsspår med 2,5 kilometer gångväg på slutet också. Så att runt 55 kilometer. Bra thru-hike-träning. Nyttigt att få testa lite grejer igen. Några sådana insikter kommer fram till att de nya lättviktsvattentäta strumpor funkar bra. Mitt 5 grams eller 3 grams eller vad det är lock. Kastrullen funkar kanske inte fullt så bra när det blåser. Jag lutar lite mer åt gaskök än spritkök nu. Jag är öppen för att ge mitt Durston en till chans. Testa det lite mer. Ska försöka komma ut med det i lite sämre väder. Också en jättefin tur. Det är klart att
går man så här så blir det lätt att det blir en liten bit på väg och lite i bebyggelse, närhet, men ändå väldigt fina kvaliteter så här nära stan och väldigt lite dödtid givet bara en halvtimme på buss. Så att lyckade 2 dagar. Kul att ni vill hänga med. Ha det bra så hörs vi. Hej! Can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty.